september? Ja, i september månad så ska vi köra för Barncancerfonden. Och då kommer vi lägga varsin en krona för varje körda mil i september månad. Ja, för att det är ju hela grejen att barncancer hör inte ihop. Vi har även fått med vår samarbetspartner Strands Lightning Division på detta. Ja. Så att för varje mil vi kör så kommer de lägga 20 spänn för mig och 20 spänn för Filip. Och det är ju galet. Det blir ju lite en större summa än vad vi bidrar med. Ja. Har vi kört några mil? Det tror jag bra. Jag har kört lite drygt 1400. Uppe på en 1300 mil, men då har ju chefen hjälpt till också såklart. Ja, och det räknas jag, ju. Jag har ju också haft en liten avbytare så som har kört åt mig med. Ja, det är men bra. Vi har ju kommit fram till att vi avrundar uppåt. Så det är absolut. Det måste... 1500 per skalle, det är så... Det ska inte vara något problem. Nej, där ska vi ju hamna, absolut. Det kör vi. Och i och med att det är ju faktiskt barncancergala imorgon. Imorgon redan? Ja, måndag 27 är imorgon. Oh, jäklar, ja, men ja. Då är det, ja, då närmar det sig. Så ja. Jag hoppas att alla andra också är på hugget nu och fortsätter att köra. För det är för en bra grej. För, ja, så det blir skit bra. Ja. För barn och cancer är det faktiskt en tid. Nej, precis. Ja. Då går vi. Ja, vi drar. Oh.